2000 så Vi människor ordet vidare till Anna Kinberg Precis som Jimmy Åkesson har du föreslagit att man ska inrätta gränskontroller, tillfälliga gränskontroller. Men fri rörlighet är ju en grundbult i EU-samarbetet. Men det handlar om kontroll, inte att stänga gränser. Jag tycker att det är slående här i studion ikväll hur statsministern använder många stora ord men det är väldigt lite konkret agerande. Regeringen kan ju enligt EU-regelverket införa tillfälliga kontroller för att ha ordning och reda på så vi vet vilka som kommer hit. Vi skulle behöva ett system med tillfälliga uppehållstillstånd som huvudregel som Tyskland har, som är generösast i hela Europa, för att bättre kunna hjälpa de som behöver vårt skydd mest. Så kallade säkra länder. Hör dit för att ha på vilka som kommer så vi kan hjälpa de som behöver. Och Sen måste det bli mycket lättare att komma i arbete i Sverige. Där är det ju tomt från Stefan Löfven. Att fler behöver ta ansvar är vi överens om, men vad gör regeringen konkret för att faktiskt få ordning och reda i mottagandet och snabbare vägar in i Sverige? Gustaf Fridolin, gränskontroller, föreslår Anna kinberg här, är det något som regeringen kan acceptera? Är det Den ordning vi har i Sverige är att det är expertmyndigheten, framförallt polisen, som avgör det, inte Moderata men, Samlingspartiet. Men regeringen, att regeringen ganska, kan att, ju fatta ett sånt... Ja, fast jag tror det är en ganska bra ordning att det är de som har kontroll på Så gränsen det är inte som bedömer det och det är polisen som bedömer det. Men,